Linus Henriksson, så här direkt efter matchen, hur känns det? Det känns riktigt skönt faktiskt. Det är gott att vinna igen. Ja, och ni gör en gedigen insats. Ja, jag tycker vi sliter på bra verkligen idag och vi går ju på två femmer och då är det lite enklare att komma in i matchen och vi trummar på det högt tempo hela matchen, men det känns riktigt bra. Var det jobbigt? Ja, det var jobbigt idag, men det är bara bra det. Ja, det trummar på för dig i målfabrikationen också. Två mål och en assist. Ja, det har rullat på bra nu och ja, egentligen de tre senaste matcherna har det gått bra för hela vår femma och jag trivs väldigt bra i den nya med Rickard och Magnus där, så ja, det känns bra. Förra matchen vi spelade hemma mot Umeå så tänkte vi nu har det släppt det här, sen kom lite plump mot Mullsjö, men idag var det gamla Varberg igen. Ja, exakt. Det var, jag vet inte vad som hände där i Mullsjö egentligen, men det var något som inte ville att vi skulle vinna och det gjorde vi inte heller, men ja, som sagt, det är gott att vinna idag igen. Vi börjar det nya året, vi glömmer det gamla. Börjar det nya året med en vinst. Nu är det Storvreta borta som ni slog hemma här i inledningen av säsongen. Ja, exakt. Det ska bli roligt att möta ett topplag till. Och vi slog ju dem även borta förra året och det hoppas jag vi gör igen på söndag. Blir det svårt att ladda om nu efter denna vinsten? Definitivt inte. Det händer mycket i januari. Ja, det är väl väldigt mycket matcher. Jag är knappt som man har koll på dem själv, men det är väl kanske bra det. Det är bara att rulla på. Äta, sova, träna, spela matcher. Exakt, det är så det ska vara. Och sen ska vi till slutspel. Nu ligger vi på slutspelsplats. Ja, exakt. Och den släpper vi ju inte. Bra, lycka till på söndag mot Storvreta. Och grattis till en fantastiskt bra insats idag, Linus. Tack så mycket.